kopplar på streamen och det första jag får se är en stor text över mitt ansikte där det står att Emily har hostat. Yeah. Tack Emily. Varsågod. Emily sitter med här bredvid för... Ska inte peta i ansiktet när jag hej. För vi har ju strax en paketöppning. Paket! Paketöppning. Det är jävligt upp paket. Ja, alltså Rickard, det här med Frankie Faces. Jag har ju en ikon på min Twitch. Där det står... alltså jag har ju en ikon bredvid... vad fan heter det när man hovrar över musen? Prime Loot och Notifications. Nu ser jag inte den just nu, men... så där ser jag Frankie Faces. Men det är nog bara googla lite så tror jag att man är med i matchen igen. Oh no, paket, tjänare Spyware. Hej Virus, vet jag sitter där också. Och hej Bluescreen. Gekos, tjänare kassettband. Hej hej. Och idag är Hampshire med, Man of the Hour. Du missade Pac-Man igår. Men du har ju garanterat förstått att jag har klarat av det nu när Donkey Kong Land rullar här. Vi är alltså 2 timmar och en kvart in i Donkey Kong Land. Garincha, tjänare Rickard, hallå eller Storfs and Storfets. Tjena, Cotton is back. Hej Emily. Hej. Och vi säger väl hej till Celle som säkert sitter och lurkar i bakgrunden. Craidster, är det ditt nya nick alltså? Rickard Craid. Jag lägger ihop din färg på nicket och att du är en link som knuffar en höna. En kycklingknuffare. Eller vad kallar vi dem? Kycklingknuffare. Kycklingputtare. Vad tyckte du om genomspelningen Hampshire of Pac-Man? Jävlar vilken dålig portning det är. E. Bloody Candy played som Pac-Man this morning as well. And E. Bloody Candy is a good Pac-Man player. And the Game Boy port is horrible. It's so bad. It's embarrassing. But when we were young, we probably didn't understand better. So it's a fine. Tjena Jeppe Göransson och god kväll. Blutt. Nu öppnar vi paket. Yes. Du får ta den klumpen. Jag har förberett en sax för det är tejpat som satan. Mm-hmm. Andreas vet inte vem det är från, men det vet jag. Emily har alltså lyckats få hit ett paket som väger 8 kilo. Med en storfmus på sidan och stoppa timen, paketet är här. Ja precis, paketet är helt anonymt så hon har fixat så inte jag kan lista ut vem det är. Ja. Så här. Ah, här ser vi en storfmus bredvid min hand. Det är väldigt vacker storfmus. Och sen står det, stoppa timen, paketet är här. Så kan jag anta att det är någon från Project Gameboy stream. Det borde ju vara någon från Project Gameboy. Och eftersom att Emily har pratat med personen i fråga så tror jag hon vet. Men vi öppnar direkt här, vi ska se. Det blir svårt, vi kan se om vi kanske kan rikta ner kameran till... where the action is happening, så att säga. Yeah. Ooh, nice. Här, nu jävlar, improviserar vi. Crates, bröllopspresenter. Hampshire, dålig portning, supernöjd, nice. Paket, hype, tjena burk. Truxan. Inte han, men plötsligt händer det, eller hur Traxan? Välkommen, det är paketöppning. Seamus! Hello, yo! Fan, det här var ju en ypperlig kameravinkel för det här, alltså. Mm-hmm. Jag är nästan uträknat, alltså. Jag är förvånansvärt nöjd. Ingen sagt för mig nu. Oh, oh, what the fuck? Oh my god! Jag ser vad den ligger i paketet. Oj, oj, oj. Oj, oj, det här blir jätteroligt. Nu ska vi se, bort med saxen. Okej. Okej, vi börjar med det roliga. Här har vi alltså ost. Till Emily with love. Det är alltså någon jävel som har skickat ost till Emily. Jag däremot tycker verkligen om västerbottenost, så vi får väl se om Emily... Jag kanske regiftar den till dig. Emily, dela med sig av den här. Yeah, ABC, I got a package from viewers. Emily hates cheese. So much. She, yeah, and with on this piece of cheese it says for Emily with love. Tjena Cordova, det är paketöppning. Här, en bit ost, varsågod Emily. Varsågod Emily.
Och här har vi... Det här ser nästan ut som det här, lite kex också alltså. Bort med lite kex till min ost alltså. Ja. Karneval. Kex. Det är renar och grejer på. Det är säkert jättebra här. Det är säkert jättebra. Vadå, Swedish cheese nu? Jag har väl mina aningar om det kan vara lite virusar och grejer bakom det här kanske. Jaså, det tror jag så. Vi får se. Cherry special, den låter ju svinbra. Från Vasa, det kommer alltså upp ifrån landet det här. Här räknar vi ut grejer. Knäckkola! Oh yes! Oh my god. Som sagt, jag vet exakt vem som har skickat det här. Ja, rent spontant känns det ju som det är ett oh no. Ett oh no-ord paket. Bordsdricka. Är det som svagdricka eller? Det är ju inte jättegott. Men den här kanske är god. Nu förstår jag varför paketet vägde 8 kilo. Ja, herre jävla vad grejer. Trocadero. Oh. Den går alltid hem. Vasa Trocadero. Kan det vara någon från Västerbotten kanske? Här är något som är specialinpackat. Panda sukla. Panda sukla. Panda sukla. Osta keksi panda sukla, mene panda fi kampa jad josa osikutti, vaile lasana. Suklaten herke tomtitainen tarade kerva. Okej. Nice. Då ska jag ta knäckkola, aldrig, det är väl butterscotch helt enkelt. No system work, tjena. Domino. Ja men det ser ju ut som... Oreo. Det ser ut som Oreos, svenska Oreos. Varsågod. Tack. Oh, jag får allting. Varsågod. Och vad har vi här då? Tupla king size. Tupla. Och sen har vi... Panteri mix. Fatser är väl finst? Ja, precis. Mm-hmm. Jaha, vem är paketet ifrån då? Ska jag säga? Alltså jag antar ju att det är oh no folket. Yes! Ja, det kändes... Ja, där! Ni måste ju för herrans namn få smaka på ordentlig Trocadero. Yes! Alltså... Är oh no, så att man fixar åt oss. Alltså den här... I lolled so much. Tumli with jag ska, love. Jag ska ta bort kameran från mitt skrev här nu, tänkte jag, för allas trevnad. Ja, så att vi... Nej, osten kommer inte jag njuta av, men jag vet att Andreas kommer göra det. Ja, den där Västerbotten kommer jag mumsa i med helgen alltså. Tack så jättemycket, Magnus. Ja, grymt, grymt. Tack så mycket. Nu ska vi bara dela lika på det här, jag vet inte riktigt. Tack så mycket. Jag vet ju att osten är till Emily. Mm. Men vad får jag lov att mumsa på av det här då? Cherrykolan känns väldigt du. Cherry känns ju jag alltså. Knäckkolan känns väl jag. Knäckkolan måste jag bordsdricka. Alltså. Den är jag nyfiken på. Ja, bra, då kan du ta den. Så tar jag dubbelt så gott. Så tar jag Trocaderon. Jag tar Trocaderon. Jag fick osten i alla fall. Ja, nej men grymt. Det här ska bli jättekul. Jag tar jättegärna lite riktig Trocadero direkt. Och tack Bluescreen också då. Ja, Bluescreen. Trocaderon och Panteri. Panteri, det var den här. Panteri. Och så fick vi en varsin tuppla del. Kingside, vad är tuppla? Gud vad gott allt det här ser ut. Eller hur? Jag sammanställde en bild på det här. Ni får chokladen. Fuck Fireware. Ja, jag kanske smakar lite på hennes. Så hon får ost och choklad. Och jag får... Vad får jag? Karnevalkex. Och domino. Och du får domino. Gud vad gott. Gud vad gott. Nej men grymt, tack så mycket. Det hade ni verkligen inte behövt göra. Tack så jättemycket. Det här var ju helt fantastiskt. Ska vi provsmaka en Trocadero. Trocadero och domino. På en onsdag. Sätt mig i arbete. På en onsdag. Ja, vi dot väl, den har stått inne, ska vi öppna den här inne. Ja, precis. Vasa Trocadero. Vasa Trocadero. Nu ska vi se här vad vi missar i chatten här. Säger Emil Andres. Så fattar det finns. Är det finns alltså? Det är klart det måste vara. Så vi tar lite bilder först innan vi öppnar grejerna. Så vi får vänta lite. Ja, Emil står upp det. Baconator. Tjena Baconator. Åh hej, du fick se min kind där. Vad mysigt med unboxing när man kommer in god kväll. Ja, precis. Vi har fått ett helt paket. Den där ska vi inte öppna nu. Emily välter läsken. Knäckkola som du var som inte ska öppna den på ett tag. Och nu ska vi se här. Finska hälsningar från Spyware och Bluescreen. Och Västerbotten hälsningar från... Ja, från Spyware och Blue. Och Västerbotten hälsningar från Virus. Krympt. Sjukt kul med Västerbottenost i paketet. Och det var så svårt att hålla det hemligt. Jag ska inte ha paketen, det är bara, för de är...
Det säger jag inte. Nej. Burkman, du öppnar bröst, du fick ost. Ja, Västerbotten tillverkas i Burträska. Läsken får ni dela på, dela syskon, Emily får chokladen. Tjena Exlo, välkommen. Hoppas drickan inte är helt urskakad. Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte är något. Storpmuströ. Ja, men Rickard. Karneval och domino är något vi aldrig gick utan när vi åkte till Åland, Spyro. Bästa skiten någonsin. Nice. Ja, Emily ska ta kort och grejer här innan vi avnjuter. Yes. Så jag börjar väl lira lite här helt enkelt. Emily sköter det här bak. Jag spelar Emily grejer. Yes. Välkommen allihopa. Nu blir det Donkey Kong Land. Men gud vad roligt. Vilket roligt paket. Jag blev jätteglad. Tack så mycket. Jag fick höra att det var i linje med när Grus skickade till oss. Jag förstod att det var läsk, men inte så här mycket. Ja, det var ju hur mycket som helst. Och den där kärrin ser ju grym ut. Ja. Kärrin ser ju grym ut. Så nu ska vi se. Jag har hört om i streamen bara körs besträcka. Oh, skulle vara kul att prova. Så bara, guess what? Banteri. Domino. Så. Här var där vi var igår, helt enkelt. Den där banan klarar vi av. Rickety Rabbids. Känns att tårna är lite långt borta. Ja, vad fan. Skickar man lite läskgodis, då... Då är man inte långt borta från att jag ska bryta ihop totalt, alltså. God kväll, Chris the Gameboy. Alltså, det bästa är fortfarande to leave with love på mitt ost. Ja, så roligt då. Skicka ost. Vad behöver jag min kamera? Den står ju här inne, så jag försöker öppna försiktigt. Ja. Och inte stänga in dörren. Vad kul att ni fick extra mycket stream från det... Från det här hemmet. Just den här dagen när paketet kom fram också. Mycket bra timing. Ah! Den här färgpaletten var inte till den bästa fördelen kanske. Oj, oj, oj. Jag är alldeles till mig. Det var lurigt när det var en storfmus och grej på paketet. Emily's gonna have a cheese eating stream now, yeah. Nej. She hates cheese more than I can't even explain it. Cheese is so bad. I tried it. Hiro wanted me to eat some cheese when it was like really cheap cheese at the store. And I almost cried. It was so disgusting. I hate cheese so much. But she can eat cheeseburgers and pizza with cheese on. Yeah, because... She's a strange human being. It's okay until it tastes like cheese. Yeah. Because I hate cheese taste so cheese much. Cheese is okay until it tastes like cheese. Shut up. So she can be covered in cheese. That's Shut okay. Up. As long as it doesn't taste. Fun story from Virus. Jag och Bluescreen var ute på ett annat där och stannade typ på Coop här. Och sa jag skulle springa in och kolla om det hade en specifik Cherry Special. Bluescreen stannade i bilen. Jag skulle bara ha en dricka. Vänta, nu tror jag missar någonting. Kommer ut, jaha, där! Kommer ut Horror Fridays. Kommer ut ett tag senare med 10 stycken 1,5 liters. Snyggt, Virus. God kväll, Weird Wolf! Här kommer ett halvt genomresultat med duschen. Jag hörde paketöppning. Men jag är torr och kan sätta mig en stund innan. Kör specialen, drack jag själv för några veckor sedan. And that is why you love her. Postad ost. Postad ost. Postad ost. Hur är läget med Starfighter en dag som denna då? Han du se paketöppningen då, Weird Wolf? Eller blev det att du precis... Åh, jävlar. Jag vet inte riktigt varför jag gjorde sådär. Ja, det var jävligt spännande med ett paket alltså. Jag älskar osten. Ja, osten. Alltså, det var osten var ju roligast. Ja. Den jag mest nyfiken på, det är Cherry-specialen. Ja, jag med. Och den där vasentrukaderon som... Ja, som ska vara så mycket bättre. Nu borde vi smaka på den idag. Sen borde vi köpa vanlig trukadero. Ja. Och prova och se om vi kan se någon skillnad. Se någon skillnad är svårt. Ja, men du fattar vad jag menar. Du fattar vad jag menar. Tjenare Malin, välkommen! Kevster! Welcome to the stream, Kevster! You just missed the most epic unboxing ever. Me and Emily got tons of soda and cookies and chocolate and candies and everything from three of our
three of our most frequent viewers. It was awesome! Ja, jag kom precis ut när det var dags. Stod och torkade mig för fullt. Snyggt. Bra jobbat, Wolfson. Du är väldigt kall och bra. Fredag challenge för Emily. Ta en bit ost innan resten blir fri. Fy fan, nej. Glad i hågen men hungrig. Så, ja, men det låter bra. Gud vad gott den luktar. Jag har jättegärna din kvälls underhållning ikväll, Starfighter. Mer än gärna. More than brain. Did I see cheese? Yeah, it was cheese. Emily hates cheese. Cheese is disgusting. And that's why she got cheese. Yeah, it says Tom Lee with love. Amazing. So yeah, it was cheese. And apparently, this soda is different across Sweden. Depends on what brewery makes it. And we haven't tasted from this brewery. Så jag och Emily har alltså fått Trocadero från Vasa bryggeriet som ska vara mycket bättre än övriga Sverige. Det smakar inte som vanligt Trocadero. Ja, nu vill man ju hitta skillnaden också. Jo, men alltså... Rent spontant känns den fylligare. Det känns mer åt Portello-hållet än Trocadero-hållet liksom. Portello är väldigt fyllig. Den känns sötare. Men inte på ett sämre sätt. Utan det känns som den smakar mer. Mm. Men jag måste prova med... Den där kan vi inte röra förrän vi har riktigt Trocadero. Eller Örebro Trocadero. Ja. Fixar din morgon. Fin smakare. Mm. Men den var god. Den var god, helt klart. Virus skriver, tänk om egentligen en choklad maskerad som ost. Tänk vad du kan råka missa. Ja, du får ju prova. Jag tar inte någon chansning här, Virus. Ja, men nu... Åh, gud. Jag ställer in drickorna i kylen. I alla fall du kan ju tack. Fin smak. Man over Mars, welcome. How are you feeling? Man over Mars. And I guess you saw the Discord post. Man over Mars. I know. EBC saw it. I didn't get too much response, but hey. We learned yesterday that no news is good news. So why not? Wesper, tjena förresten. Jag har sagt hej till dig ordentligt idag. Eller du bara... Fick du bara ett smyg hej innan streamen började. Via... Och där var det lava. Där fick man inte gå. Det var ju spännande. Just got to work. Ready for work. And ready for lurking some streams. Ah yeah. God kväll, Ultra Fail. Jag lurkade Emily stream lite tidigare på jobbet idag när hon hade sin onsdag stream och jag såg att du bland annat var där Ultrafail ett tag. Jag vet att Onosarna var där också bland annat. Ja, det Onos. Du trodde inte det, att du hade någon What did I see? I was busy hating Pac-Man. I'm really happy that more I'm really happy that you played it so that more people could see the horrible Game Boy port. Smyg hej är det bästa hej och gratis frakt från Pixel Church. Trocadero har varit min favoritläsk större delen av livet. Drack Spendrups och Kopparbergs variant som barn tyckte det var goda. Sen kom Vasas version. Jag tycker att den smakar mer. Jag kan den ett tag och prova andra tycker. Ja, men jag kan förstå att om man är van vid den här och dricker sedan en gammal. Den andra känns nästan som att man späder ut Trocadero med Sprite. Eller någonting i den sidan. Gud vad det är fin smak. EBC, I was talking about our new potential team members with the thing where we make like a admin channel or whatever, admin topic in the Discord. God kväll CTS. Och jävlar, här var det mörkt. Det här ser mörkt ut. Ja, men det är väl förmodligen lite sötare än svagdricka. Ja, svagdricka är ju inte gott, alltså. Team Dr. Pepper! Oh yeah, that! Så Domino, Oreo på samma sätt. Ah! Hit me up with that Domino. Mm, absolut. Ultra fail! Gör plats för Fail Daddy! Bye bye, ostmackan! Och välkommen
Välkommen Ultrafail med hans... med hans Fail Daddy. Jag postade bild på allting till Discord, kan du se en snygg bild? Ja just det, om ni missade unboxingen eller vill se den bättre så har Emily lagt i Discorden helt enkelt. Jag vill bara ta bilder för att det finns. Okej, en bombe till dig. Gud vad söt den var. Det här är alltså finska Oreos. I like it. Finnish styled. Somi. Somi Oreo. Vänta, det är mycket choklad. Ja, det har mycket choklad. Men mycket mer kakao än... Mm. Eller jag vet inte, mycket... Ja, mm. Den är jättegoda. No. They were good. Tack. Oreo! Tjena Neffets. What's up Neffets? Nu kommer jag redan bli lagt när du dricker Dr. Pepper. Han är inte här heller. Jag kan göra vad jag vill. Bordsdricka Norrländsk Kashmir. Recensera läsk. Smakar som en blandning mellan öl och... Ah, där har vi. Holy holy, Viktors bror. Jag tror bordslickaren han stod framme vid bordet under måltiden. Detta trodde jag fram till... Ja, men det är som måltidsdryck också. Det är också ett sådär samlingsnamn. Mm. Starfighter som är lite konstigt. Det blir Bit Wars episode 6 idag. Episode 5 hos Emily tidigare. Jävlar vad det flög bits. Alla bara, du ska inte vara chattkatt. Men det roligaste var ju när Ultrafail och Spyware bråkade. För då var det två hundar som ville bli chattkatt. What? Jaha. Det var jätteroligt. Så med Oreo, precis. Du får nästan börja recensera. Oj, oj, oj. Linus. Var det här tupplat för någonting då? Du vill bara öppna allting samtidigt. Ja! Emily är superspänd. Ja! Vad har vi här då som är... specifikt, vad kan vi skicka tillbaka? Jag vet inte vad... Allt verkar ju vara bättre där uppe. Så, ja, vad har vi att skicka? Fan. Vad är typiskt Örebro? Jag har ingen aning. Nej. Vi får spåna på någonting. Emils ett barn på julafton, minst sagt. Ge mig godis, jag är all over the place. Jag bara, ooh. Hiro sitter och snurrar i läskelsen. Ja, precis. Lite mer classy ut än jag provar choklad. Jo, men det här var jättegott. Classy. Oj, herre jävlar, blue screen. A fatal expedition has occurred on Hero Stream. Exception has occurred on Hero Stream. From in Twitch from oh no, your chat dragon has crashed. Oh no, blue screen. Tusen tack, oh no, blue screen. Tusen tack. Tusen tack för bitsen. Det var ju grymt. Nice. Välkommen som en enorm chattdrake. Den största på länge. Det är liksom Ultrafil som är krigstartaren. Krishidai såser ju bara... en slö knuff på blue screen. Det börjar oss friend om vi går med episode 4. Det är nog att fram och tillbaka. Ultrafail är med i alla krigen. Ultrafail... Är det Ultrafail som är kejsaren då med andra ord? Som liksom sätter igång allting men det bara står i bakgrunden. Max HP denied. Fan, ska jag på den här jävla banan då? Jag är helt förvirrad just nu. Det är Trocadero och... Ja, herregud, det var lika bra ord. Jag tror inte man kan få bort en blue screen genom att peta på den. Det var blue screens första bit poke. Det var en ordentlig poke, som sagt. Och så fick du den där snygga lilla Octorocken bredvid ditt namn nu. Den ser ju fräsig ut, minst sagt. Jag fattar inte. De vill att jag ska gå åt det här hållet. Känns... Men fan. Flyger upp här. Det känns som det är fel håll. Follow those bananas.
Tjena Andreas Sundqvist! Hallå Speedmouse! Oj fan, du missade unboxing Speedmouse på ett jättepaket från Ohnosarna. Det finns bilder i Discorden som Emily har fixat ifall du vill se vad... Det viktigaste i hela paketet var en stor beast västerbottenost till, specifikt till Emily. Det står till Emily med, with love. Från Virus. Så nu har de utmanat henne att äta ost innan Resident Evil Zero streamsen. Kommer inte hända. Jag kanske kan offra mig på en bit bara för att... Ska ja. Se hur äckligt jag tycker att det är så jag inte kan liksom... Ja. Bäst jag drar 20... Tack Rickard för den dagliga 20. Innan det har blivit för mycket whisky. Kim hälsar. Vi hälsar tillbaka till Kim. Just nu är jag väldigt förvirrad på den här banan. Jag vet inte vart jag ska. Ja just det, Burk. Jag fick en väldigt... Jag känner nästan mig orättvis som bitboss hos dig. Då du inte visste att donationer var påverkade den. Men. Det får helt enkelt en annan donor se till att fixa. Varis, vi får se om Vasa frälst nu och får gå till grossan när du insisterar. Ja, eller hur? Man bara, vad fan, Nu får ni börja ta in det här, vet du, i Örebro. Den bra skiten. Ungefär som när jag såg till att vi fick Dr. Pepper i Tanum CD. Som vi inte hade. Åh, nej. Aj, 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 aj. I will survive. Sista fin. Ugly Ducting heter den där månaden. Lägger en kvalificerad gissning på att paketet även innehåller läskeblask. Jajamensan. Läskeblask, choklad, godis. Kakor. Men framförallt ost. Mm. Alltså titta på den. Hur magnifik är den här med ost? Åh, herrejävlar, ultrafail. Bah! Man kanske inte kan ta bort en bluescreen med en poke, men hur blir det med en redig smäll på käften? Tack ultrafail. Oh my god. Tusen tack ultrafail. Det där är ett vanligt fenomen bland chattdrakar. Att när en stor visar sig så följer flera, kommer fram kravlandes ur sina grottor. Tusen tack. Tillbaka till osten. Chumli with love. Chumli. Det är en väldigt stor bit ost. Rickard, risk för mer 20 om det blir whisky, skriver Wesper. Jag lägger in osten i kylen. Till och med jag vet hur ost ska förvaras. Ja, Emily vet faktiskt hur ost ska förvaras. Ja, det här ser ut att bli episod 6 The Bit Wars idag. Frågan är ju då om episod 7, som eventuellt händer imorgon, bara blir en hyllning till episod 4, enligt vissa. Vi får se. Jag får inte ta en ny kaka. Ja, ta det. Jag lugnar mig för stunden. Okej. Okay. I saw you had a box open, but I missed it. Present. You're in the Project Game Boy Discord, right, Man of Mars? Yep. There is a picture there. Yep. Emily fixed it right away. Yep. Ja, som sagt, bluescreen. Det här är ett vanligt förekommande fenomen, att när en stor drake visar sig så kommer nästa tätt inpå. Men tack lika så, och du har din Octorok bredvid ditt namn som visar din support. Det här spelet är väldigt straightforward. Och igår när jag började spela det så kändes det väldigt bra. Och jag har det som en... Innan Project Game Boy startade så hade jag det som en solklar favorit.
Men än så har jag inte bestämt mig. Alltså det här spelet är hittills tyvärr lite för lätt. Det har inte bytt på några direkta överraskningar. Medan Donkey Kong Land 2 var ett svårt för vad det är. Och Donkey Kong Land 1 var en stor överraskning då jag fick för och mindes att det skulle vara mer likt Donkey Kong Country 1. Oh, jävlar, ja, eller det gick ju bara. Nej! Jag trolltunner. Men man har ju rykte och sad ultra fail. Ultra fail är inte här för att göra vänner, han är här för att vara störst helt enkelt. Donkey Kong Land, för dålig. Jag har inte gett min final doom än, Wesper, men jag är förvånad över hur enformigt det är faktiskt. SS Trippy, god kväll. Hur är läget? Happy birthday, girlfriend over Mars. I'm doing pretty. Today is my lady's birthday. Happy birthday, lady. Nej. Alltså girlfriend over Mars. Girlfriend over Mars. He said lady. Yeah, but I'm saying girlfriend. Bam bam dam bam. Need to fit in more. Oh, just det. Fan, jag vill upp i den här tunneln igen. Jag kan inte heller slåss om platsen med resten av månaden, eller tusen av alla. Det är okej, det är helt okej i bluescreen. Det var väldigt mästerligt bluescreen. Vi kommer för alltid minnas den där jättepoken som kom från ingenstans. Ja. Och om det där var en poke så tycker jag synd om den chattraken som åker på en smäll på käften. Lik den som Ultrafail levererade. Ja, men alltså, vad fan. Lady over Mars! Woman over Mars! There we go, virus. There we go. Kolla, jag säger att det här spelet är lätt och nu börjar jag dö på vanliga plattformsbanor. Så det är väl här det här spelet byter. Det är väl här det här spelet byter svårighetsgrad rakt upp och ner. Going for sushi and drinks, nice! Have you got any favorite kind of sushi piece? Or... are just gobbling them all down in one big pile. Om jag ska berätta om en hemlis så har jag nog spelat lite för mycket pengar bits den här månaden. Så vi är två. Men bits är kul! The new song Lady Over Mars. Lady Over Mars! Ooh. I love the eel! I don't think the sushi places here in Örebro has eel. No, we don't have eel. No. We had a sushi place with a great octopus piece. But all of a sudden I told them, wow, this octopus piece, it's so different from everyone else in town. It's the best octopus in town. And then they never had it again. Which place? Natto. Ah. Ja, deras bläckfisk var grym. Och sen bara... ja, jag tar en sån där. Jag tar en extra bläckfisk, tack. Och så var det den här vanliga... jättetråkiga. Exlo poka på! Ultra fail! That's quite... min hemlis, jag hade inte råd med... nej, men så får du inte säga. Så får du inte säga bluescreen. Du har ju gett både bits och... godis och grejer idag. Måste ha några speciella inställningar för att donation... ja, precis, donationer. Ja, jag vill helt enkelt att det ska vara en... jag vill att det ska vara en chattrak, en som bara interagerar med bitsen. Men man kan bestämma att den ska ha med donationer och subs och sådär också. Jag gillar att man får valfriheten liksom. Ja, sen vet jag att när Rich, Infested Rich, hade den på subs och så här, så krånglade den jättemycket för han. Så att den tog inte vissa donationer. Så att när man räknade med att det skulle komma... att det liksom skulle komma bit på skada på en eventuell donation, så gjorde det inte det. Och
vice versa liksom, att vissa subs, en resub kunde generera en boss på 4000 HP och sen kunde en donation på $25 ta bort 25 bits på det. Så den verkar vara väldigt... Det verkar som det kan bli problem om man gör så där, så jag har valt att ha den som en pure bit integration. Semus, tusen tack för bitsen. Ultrafail biter snart gräset och Exlo blev för sugen. Välkommen som chattdrake, Exlo Drive. We had a place that had a roll with squid. It's weird at first, but it's pretty good. Yeah, it's very strange to eat squid. Mm-hmm. You're supposed to say squid and not octopus. Thank you. Isn't it the same thing? I think in food terms you say squid. Ah. En krunk trocadero från okay. Virus. Nu står det King K. Rule här, men jag är väldigt, väldigt säker på att det är en värld till efter den här. Så fastän att det står King K. Rule här så kommer inte det här vara slut på striden. Utan jag tror att vi har en hel värld kvar, precis som i Donkey Kong Land 2. Jag kommer öppna chokladen nu. Do it. Den var ju färdig till mig, så jag är nyfiken på den. Så håll tillbaka GGs. Det kommer inte vara GG efter den här bossen med största sannolikhet. Nej, kunde man inte ducka under den? Ja, då lär jag mig det. Ja, vi får se. Whisper kan ju hålla någon omröstning på Discorden eller sådär. Det som är tråkigt är om det strular liksom. Tänk om det, i och med att den här bitbossen, enda gången den krånglar är om man typ skickar bits precis samtidigt. Då kan det bli så att någon inte registreras, eller om man gör som Hampshire och buggar sönder den så att han aldrig blir av med HP, han stannar på ett HP för alltid. Och så kanske någon typ så här, åh fan, det är, jag lägger 200 spänn så jag ska få in 2000 bits, och så kommer det 200 bits. Jag tycker om att det inte krånglar. Vill du ha en fint choklad också? Jajamän. Ja. En bit för dominokakan. Tjena Palt Warrior, välkommen. Funkar inte Emily-kommandorna nu? Vilka Emily-kommandon var det? Jaha, att du han säger till en klunk trocadero och en dominokaka. Ja, men jag tog bara en klunk trocadero när du sa det. Ja, nu sitter hon och trycker choklad. Då funkade det virus. Jag sa ju faktiskt, åh, trocadero. Tog jag klunk. Eller två. One HP inför good times, Amshe. Good times. Jag vill ha en Dragon's Lair sköld. Vi har slut på Dragon's Lair sköld där igen. Ja. De är så jävla goda, de kakorna. Hellan, vi fick ett helt paket med läsk idag från Ono Virus, Ono Spyware, Ono Blue Screen. Jag tar det Domino Sen Virus. Så vi har hela lägen ute. Det var 8 kilo läsk och godis och en stor bit ost till Emily. Var det inte snällt av Virus att ge henne en stor fet bit ost? Emily, vi är så lika, absolut. Chokladkaka går överallt. Det stämmer, hon var förmodligen på väg att plocka upp den här dominon. Mm, jag tar den nu då, Virus. Men så kom den chokladkaka i vägen. Jag tar dominon nu, Virus. Men så där att det är inget mer big saker. Ja, precis. Nu drog King Kray Roll här. Dunk Kong, tjena friend. Det är inte GG, det ska inte vara GG. Det ska inte vara GG. Det ska vara en... Det ska väl vara en värld till, men jag kanske har samlat för lite grejer för det. Jag vet inte. Recoil. Is it GG? No. I think it's supposed to be another world. Hampshire, ska det inte vara en värld till? Eller har jag gjort för lite i
completionist-tänk för det. Var det en PS4 i handen? Det var nog en PS4, ja. Den levde. Jag vet inte, Rickard, om det är... Mini-GG, det är nog den bästa... Mm. För det här kan vara fake credit som Donkey Kong Land 1. Vart är Per när vi behöver Per i chatten? Smyg-GG. Riktiga GG inte med 10 timmar. Snyggt, Wesper. Jag ska se om jag hittar någon information här samtidigt som vi... Jag gillar chokladen. Det var inte lika söt som Marabos. Man måste nog ha fler Donkey Kong-mynt, säger Linus the Virus. Ja, man kanske måste ha alla. Booty Bird! Så, ingen mer godis eller kakor nu för mig, känner jag. Min Twitch-chat scrollar inte ner automatiskt, jävligt irriterande, förstår jag. Okej, Hamshe. Ja, men då är det GG. Förlåt, ursäkta mig. Stoppa timern. Det är GG för fan. Vänta, va? Nej, man måste ha alla det kommit för att få komma åt den sista ön. Och... Ja, jag kör ju 100%. Du kör 100%. Jag kör ju inte. Det är GG, det är jag som sitter på fel information om spelet helt enkelt. Men vad gör det? Vi ska ju spela mer spel. Bluskin tycker att jag måste prova en carnival också. Ja. Ska du prova en carnival också? Ja, gör det. En antiklimax credits på det här spelet alltså. Jävlar vad kort det var. Ja, det är gameboy. Ja, säg det till... säg det till Boulder Dash. Badam, oh bam, my god, den är rosa! Jaha! Den är söta! Jaha, jag trodde det var alltså crackers som man äter till ost. De är jättegulliga. Men nu kommer bossarna, Barbados. Look at them! Kuk. Den är rosa. Ibland kan det, the same reaction, yeah. Nej, den här var inte rosa. Varannan är rosa, varannan är grön, den är rosa. Och det är inte raffle på typ 2 spel här nu heller, kan jag förvarna om. Gud vad söta den är. Då nästa spel är Asterix Obelix, valt av Famarok. Spelet efter det är King of the Zoo, valt av Iblad Candy. Och spelet efter det är, visst är det Hyped Load Runner, valt av Burk. Mm. Smakar färgerna olika? Ljusbrun, ge mig kaffesmaken. Det måste vara den här antar jag. Mm. Vi har provat en gul. Den var jättegoda. Gud vad ni skämmer bort av en god sak. Åh herregud, jag måste ta kort också. Hmm. Ja. Spännande är att vi ska börja spela ett spel sen som jag har absolut noll koll på. Bra musik i alla fall. Det var någon som var snabb med GG, det såg jag. Iblad Candy with the fast GG. Thanks a lot. Rickard, tack för GG. Wesper, tack för mini GG. Och Baconator för sitt smyg GG. Baconator med ett riktigt GG. Neffets, thanks for a GG. Baconator, tack för det riktiga GG. Ett kassettband, tack för GG. Weirdwolf, tusen tack. Cordova, tack för GG. Rosepig, tack så mycket för GG. Emily, tack för GG. Semus, tack. Andreas Sundqvist, tack. Ja, men precis. The Lost World. Think you can get into the Lost World with that many DK coins? Ha! Think again, numbskull. Där har vi det. Jag är för dålig på Donkey Kongland. Men det skiter jag i, vi har sett credits. Semus, tack för GG. Andreas Sundqvist, tack för GG. Palt Warrior, tack för GG. Virus, GG ta en carnival, det gjorde vi. Garincha, tack för GG. Cotton is back, tack för GG. Linus Virus, tack. Oh no, Bluescreen, tack för GG. Hamsha, tack. Oh no, Spyware, tack för GG. Jeppe Göransson, tack för GG.
Speedmouse, tack för GG. Rickard GG igen. Exo, tack för GG. Hellan, tusen tack. GKs, tack för GG. No System Works, tack för GG. Kristall, tack. Krista Gameboy, tack. Frenom, tack för GG. Snygga, riktigt snygga GGs du har fixat där, Frenom. Stoppa timern, hyra har för några DK-mynt. Tack Braxels för GG. Malin, tack för GG. Creature Type Sorcery, tack för GG. Ultrafail, tack för GG. Nästa spel som sagt, Asterix, spelet efter det. King of the Zoo, spelet efter det. Hyper Load Runner, tror jag. Nu ska vi se, lite lösa spicer, det är mina minns alla goda. Okay. För dåligt. The Lost World? The Lost World, precis. Man måste ha tillräckligt många med DK-mynt för att komma in i The Lost World. Men det skiter vi. I have to say, I know why EBC was so fast on GG. It was because he knew it was GG. Yeah, he is. He has played it before. Yeah. Asterix och Obelix. Jag ska sätta upp streamen. Nu hinner ni, nu har ni ett ypperligt tillfälle att exempelvis hämta lite vatten eller någonting. Gå på toa and all that. Då ska vi se här. 86 avklarade.